Hej, vad roligt att vara här. Vad roligt att få stå på den här jättestora scenen som gör en alldeles livrädd förstås. Men det ska nog gå bra. Men det är ovanligt att man inte riktigt ser alla. Så roligt att ni är här. Det här ska jag prata om, att vi ska berätta alla historier med video. Om det är så att 80% av allt rörligt på sociala medier ska vara video, eller av allt på sociala kanaler ska vara rörligt, så är det ju bra om vi vet lite mer om video. Vill ni tagga eller äta eller vad man nu gör, så finns det lite sociala kanaler att göra det på. Men jag vill börja på en ganska specifik plats. Ni minns säkert det här. Greta, innan hon tog, eller vänta, var det efter eller före, hon åkte över till USA. Spelar roll. Hon tog ton i FN i alla fall. Och gjorde liksom ett enormt avtryck över hela världen. Vi hade sett mycket av Greta innan det här, men det var någonting som hände här. Dagen efter såg det ut så här i skandinaviska nyhetsmedier. Det var by far den mest delade nyheten runt om här. Och tittade man ut över globalt så var det samma sak. Alla pratade om Greta. Alla delade nyheten om Greta och det hon hade sagt. Och jag som jobbar med video i sociala kanaler dagligen satt hemma och funderade, så vad är det med den här videon som gör att den fick så enorm genomslagskraft? Budskapet förstås, men det hade vi ju någonstans hört förut. Greta hade ju pratat ganska länge om det här. Ja, men var det som många av analytikerna skrev, att hon var så känslosam, att hon hade nära till tårarna, att hon var den här lilla flickan i den här stora salen med alla de här mäktiga människorna, att det hände någonting där? Ja, så måste det vara, tänkte jag. Sen gick det någon dag, sen gjorde min produktchefen hos oss på StoryKit den här videon. Och jag fick gåshud. Och den var tyst. Och den var svart. Och man såg knappt Greta. Och det var då jag förstod att det här som jag är runt och predikar om, nämligen att manus kommer att vara den absolut, eller redan är den absolut viktigaste beståndsdelen i din video, bevisades här. För det Greta hade var ett fantastiskt manus. Hon sa väldigt viktiga grejer på ett väldigt bra sätt. Så det är det vi ska prata om idag. Hur kan vi berätta alla historier med video? Eller social video tar över världen? Det har vi redan hört. Vem är jag då? Ja, men jag heter Jonna. Jag var journalist en gång i tiden. Sen så tyckte jag att det där med marknadsföring lät kul, så det blev jag. Jag finns på mail, jag finns på Twitter, jag finns på LinkedIn. Vill man connecta så är man så hjärtligt välkommen. Eller om man vill mejla efteråt och fråga om man får dragningen, så kommer jag svara ja och skicka den. Men låt oss börja lite här. Bara för att förklara och reda ut det här med KIT-video. Vilka här inne känner till KIT? Ja, oj. Ja, för lite drygt 4 år sedan så drog vi igång, jag var med nästan från början, så drog vi igång den här publicistiska satsningen med journalistik i sociala kanaler. Det tog fart väldigt fort. Men framförallt tog det fart när en av våra jätte engagerade reportrar sa jag vill göra video. Och det hände någonting väldigt, väldigt stort där. Och blixtsnabbt så började vi höra hur folk pratade om KIT-filmer eller KIT-video överallt. Det gick till och med så långt, eller går fortfarande än idag, så att man hör folk som säger så här, ah, men vad bra, vi köpte en KIT-video. Och man bara, men vem då? För ni har inte köpt den av oss. Och då förstod vi att det här hade blivit ett begrepp bortom KIT. Och det är ju otroligt smickrande. Men det här med video gick så långt i vårt företag att vi byggde ett eget videoverktyg som jag ska prata lite grann om sen. Och då delade vi företaget i 2. Så jag jobbar alltså på mjukvarubolaget som tillhandahåller det här videoverktyget. Bara så att ni förstår var jag kommer ifrån, men också var jag är idag. För det här är nu 2 helt separata bolag där KIT fortfarande gör fantastiskt innehåll i sociala kanaler och vi har ett verktyg. Jag har alltså gått från att vara marknadsförare, från att vara journalist till att vara marknadsförare hos en publicist, för att till att vara marknadsförare i ett mjukvarubolag. Och det jag har insett är att det här är en roll som förändras väldigt mycket just nu, alltså marknadsförarens.
Min pappa var marknadsdirektör på Viking Line väldigt länge. Men han är fortfarande den som inte har fattat ett jota av vad jag gör om dagarna. Och så säger man, jag är också marknadschef, pappa. Men vi gör ju helt olika saker. Rollen har gått liksom från att vara väldigt proaktiv, nu ska vi se här, till att vara reaktiv. Alltså man planerade, pappa planerade väldigt stora kampanjer av den typen, medan jag jobbar väldigt mycket dag till dag. Han jobbade med få stora kanaler. Det var de stora köpen, det var de stora tavlorna, de stora tv-kampanjerna. Jag jobbar i alla kanaler. Hela tiden. Det fanns några annonsformat på den tiden. Det finns enormt många annonsformat idag. Det var mycket mer kampanjdrivet. Julkampanjen, sommarkampanjen, inte vet jag-kampanjen. Jag måste vara always on. Pappa satt inte och skrev copy till Facebook. Det gjorde han inte. Inte heller copy till stortavlekampanjerna. Men det gör jag. Om det behöver skrivas så skriver jag det. Väldigt mycket annonsbudskap jobbade pappa med. Jag jobbar nästan uteslutande med innehåll. Och på hans tid så kostade det ruggigt mycket pengar. Om man skulle dra ut en kampanj i tv, då kostade det stålars. Jag tjongar ut grejer på Facebook och testar för 400 kronor. Funkar det inte så gör jag något annat nästa dag. Och den stora, stora risken för honom var att han helt enkelt skulle ha fel. Dra ut fel annonsbudskap till fel människor i fel tillfälle. Och min risk är att jag gör för lite. Det spelar inte så stor roll om jag hade fel en gång. Jag kan göra rätt imorgon istället. Så marknadsförarens roll har förändrats jättemycket. Man måste vara överallt, göra saker hela tiden. Jag tror att alla som jobbar med marknadsföring här inne känner igen sig på ett eller annat sätt. Always on. Och en sak som vi alla måste jobba med är video. Men då frågar vi oss, är det så himla viktigt med video i sociala kanaler egentligen? Ha? Ja, men låt oss kolla lite på siffrorna. Under förra året ökade antalet kommersiella videor som visades på Facebook med 258%. Det är mycket. Det visar att företagen har förstått att så här, ja, men video är kanske bra. Ja, men 81% av de här företagen använder video i sin marknadsföring. Och varför gör de det då? För att 72% av publiken skulle vilja veta vad du gör och vad du säljer genom just video. Det är tre bra siffror att ta med sig till chefen när man vill äska pengar för lite mer videosatsning. Men eftersom ni är en kritisk publik så tänker ni, kan vi få se lite fler siffror som bevisar den här poängen? Och vem är jag att säga nej? 97% av alla jag ska inte läsa innantill. Det är helt enkelt så att video är en sån effektivt sätt att kommunicera. Det kombinerar allt det här vi gillar. Det är enkelt att dela. Det är enkelt att konsumera. Det väcker känslor. Och därför så hjälper det till på nästan alla fronter. Det ökar tiden folk är på din sajt. Det minskar antalet supportärenden. Ökar försäljningen. Ökar förståelsen. Och den där sista siffran, för mig som marknadsförare, så är den helt underbar. 85% av publiken vill se mer video från varumärken nästa år. När har publiken någonsin sagt att de vill se något mer av något varumärke? Men vill de se mer video, då måste vi ge dem video. Och då ställer ni er den här frågan. För de flesta av er har redan börjat göra lite video. Gör vi inte redan tillräckligt mycket video? Mitt svar är förmodligen inte. För det gjorde inte ens vi på KIT. Back in the days. Och vad är problemet då? Ja, men problemet är att eller på KIT var det här, att vi hade två, ibland tre extremt duktiga videoproducenter hos oss. Och de ville göra sånt här. De ville filma Lars Vilks med drönare när han springer på stranden och flyger över Nimis. Jättebra film. Har ni inte sett den så borde ni googla fram den. Den ligger där ute. Eller så vill de göra dokumentärer, minidokumentärer. Och den här är också fantastisk. Den måste ni också se. Handlar om en kille som lider av en massa medfödda handikapp och han har odlat cannabis för att mildra smärtorna och han riskerar fängelsestraff för det här.
Det här är svinbra grejer. Men man såg ju aldrig till de här videoproducenterna, för det här tog rätt lång tid att göra. Och samtidigt som vi hade de här duktiga videoproducenterna som gjorde prize winning material, så hade vi ett gäng skrivande reportrar. Nej, vänta, nu gjorde den det där som ni sa att den kunde göra. Hoppa lite. Och dock. Nu vet ni. Det är nu det blir problematiskt. Ja, någonting är snett, för det här ska vara 6 stycken videos och inte en. Men ni får titta på den. För det var ju sånt här som våra reportrar ville göra. Och det är det här jag tror att ni tänker på när ni tänker på kit-video. Manusdriven, ganska byggd på stockbilder. Enkel, förklarande video. Lätt att konsumera. Gärna tyst. Det ville våra reportrar göra. Men när de gick till videoproducenten och sa, vi skulle vilja göra en så här snabb, så bara absolut, om 3 veckor. Så var det. Och då frågar ni er, men vi har det här prize winning material, drönare och Lars Vilks. Och så har vi det här som är mycket, mycket enklare. Är det någon skillnad på hur de presterar i sociala kanaler? Då ska jag visa er förhoppningsvis 2 av Kits mest sedda videos någonsin. Eller så blir det bara en. Jag ska se om den andra kommer fram. Nej, okej. Okay. Den andra var av en jätterolig buss. Men det här är en av Kits mest sedda videos. Men vad fasen? Okej, nu står jag här istället. Så här gör vi. Det här är mer pålitligt. Så. Det här är alltså en video om kaffekapslar. Det är stockmaterial. Det är manusdrivet. Den har 3 miljoner views i Sverige idag. Vilket ju är helt sinnessjukt. Det handlar om kaffekapslar. Men det är ju någonting här med berättandet som gör att man bara ser den. För i sociala kanaler så gäller helt nya regler. Den första är att dina historier är viktigare än någonsin. För att nå fram där mellan liksom din kompis bröllop och festen i förrgår och herregud, dina egna statusuppdateringar. Jag menar, om jag har uppdaterat på Facebook, då går jag in 25 gånger om dagen för att se om någon har kommenterat. Så man tävlar liksom om uppmärksamheten med allt. Därför måste man berätta bättre och bättre historier. Och hur man berättar dem kommer att helt avgöra hur det går. Att du gör det på rätt sätt, vid rätt tillfälle, för rätt människor. Och så är det här att video på sociala plattformar är tyst. Folk sätter inte på ljudet. Det är lite olika beroende på plattform förstås. YouTube lite mer. Facebook typ inget alls. Vi glömde till och med bort att sätta musik på våra videos ibland, för det var ännu ingen som lyssnade. Och vad händer då? Ja, då har manuset blivit den allra, allra viktigaste delen i din video. För har du inte ett bra manus så är du rökt. Vilket då innebär att det finns ett helt nytt videoproffs i stan. Det är inte längre de här människorna som har de dyraste kamerorna, förlåt, och kan flyga drönare på allra bästa sätt. Utan det är den här människan. Det är jag som har varit skrivande journalist i hela mitt liv och öppnar videoprogram och min hjärna exploderar, för jag förstår liksom inte den här tidslinjebaserade sätt att tänka. Utan jag tänker i rubrik och ingress och brödtext. Det är jag som är bäst på att skriva manus. Och då byggde vi det här videostudion. För vi hade ju redan en plattform där vi höll på och donade med en massa data som det skrevs en massa om. Och den är byggd helt modulärt. Så att det viktigaste i din video kommer att vara manuset. Och då delade vi företaget i 2 och så vidare. Så vad borde min organisation göra då? Om vi lever i den här verkligheten. Ja, men du borde berätta alla historier med video förstås. Vad menar du med det? Att du borde berätta alla historier med en video. Har du skrivit en bloggpost? Gör en video. När du gör en presentation eller pitchar en idé eller skickar ut en pressrelease eller informerar någon. När du ska fråga vem som ska med på lunch. När du gör ett case eller när du har kommenterat något av nyhetsvärde. Bara gör en video också. Du har ju redan text. Du har redan en bild. Du har redan gjort grovjobbet. Gör en video också.
Men det här är problemet. Att 52% av alla marknadsförare tycker inte att de riktigt duger till. Att det inte riktigt går. Varför då? Ja, men för att man inte har rätt grejer. Ja, man är inte så duktig och man vet inte vilka historier man ska berätta. Och inte har jag några bilder och filmklipp att tillgå. Det kommer inte bli så snyggt och jag har inte tid och det är dyrt. Och så här låter jag när jag egentligen borde gå och träna på lunchen. Det kallas för undanflykter. Så låt oss göra lite nya videoregler istället. För det första, du behöver inte en massa dyr utrustning. Vi har ju för tusan en svinbra kamera i fickan. Om Steven Soderbergh, som är en riktig Hollywood-regissör, kan göra hela långfilmer med hjälp av sin mobiltelefon, han har gjort två vid det här laget, då ska jag våga ta upp mobiltelefonen och filma min vd när han säger att det är väldigt trevligt att ni vet något. Så det kan vi bara skrota. Tvärtom, börja inte med att köpa in någon dyr kamera. Alla har bra historier att berätta och det är helt sjukt hur ofta man möter det här ute i företag. Men vi har ingenting att berätta. Det stämmer ju inte. Jag har fortfarande inte mött det företag som inte har historier att berätta. Man kan till exempel titta på innehållet ni redan gör. Sannolikt har ni redan en sajt med massor med innehåll. Gör video på allt det. Vi hade en kund en gång som hade köpt vårt verktyg och som hörde av sig till oss och sa: vi har inget att berätta. Då sa jag att jag kommer på en inspirationsföreläsning. Och det jag gjorde då var att dra en skärmdump av deras sajt. Och så började vi uppe i ena hörnet och sa: det här är ju en bra story. Varför har ni gjort video? Nej. Det här. Och det slutade med att bara där hade de 10 grejer att göra video på. Ni har redan en massa material. Prata med kollegorna, andra i organisationen. Vad händer där borta? Ni vet ju där alla roliga historier finns. Någon säljare som har träffat någon asrolig kund eller något teknikgäng som stöter på ett speciellt problem. Våga berätta historien. Man ska inte tänka inifrån och ut. Men man kan definitivt leta efter de bra historierna i sin egen organisation. Titta på vad andra pratar om. Konkurrenterna eller andra överlag. När jag jobbade på NTG en gång i tiden så fanns det 12 budord. Såklart det fanns. Och ett av dem har jag med mig sedan dess. Copy with pride and precision. Gör det. Men den allra viktigaste är ju den här. Vad pratar er publik om? Vad skriver de i kommentarsfälten? Vad frågar de er när ni är ute? Vad vill de veta? Vad är deras pain points? Vad har de problem med? Vad sitter de framför datorn och svettas över varje dag? Det ska ni också prata om. Nästa regel är att det finns jättemycket bra bilder och filmklipp där ute. Inte nog med att ni har en bra kamera i fickan. Det finns liksom en uppsjö med såna här sajter. Och det töntigaste som finns att skriva ut en länk i en presentation. Men vad kan jag göra? För vi har skrivit ett inlägg på vår sajt där du kan hitta 30 ställen, eller plus 30 ställen, där man kan leta efter filmer och bilder som har diverse olika upphovsrättsvillkor. Och det kan man också läsa mer om i den här artikeln. För vi uppmanar givetvis ingen att ta sånt som man inte får. Men det finns många fotografer där ute som vill att man ska använda deras grejer. Och så den här förstås. Kan du skriva så kan du göra video. Herregud, ni såg Greta-filmen. Den var svart. Eller som samma produktchef har sagt, att det här har han dragit ur fickan förstås, men det låter klokt. Så jag citerar: manuset utgör 60% av jobbet, men kommer att utgöra 90% av effekten när videon väl är där ute. Han brukar rekommendera att man gör sitt manus först i vårt verktyg. Och sen renderar ut en svartvit film som den Greta-filmen vi såg. Och funkar manuset då? Ja, då spelar det ingen roll vad du sätter där bakom. Men det är klart att du kan göra den ännu bättre med en massa härlig bild. Sen är det här med produktiviteten och det är här jag återkommer till den här marknadsförarens förändrade roll. Hur fan ska man hinna med?
Igår kväll senast satt jag och tittade på det här schemat för den här veckan och tänkte hur? Hur? Så jag har sammanställt lite produktivitetstips när man jobbar i sociala kanaler. Det första som är viktigt är att man ska äga sina kanaler. Det här tror jag alla som har jobbat i sociala medier känner igen. Att om man måste gå till sin chef, som ska gå till sin chef, som ska diskutera med en liten grupp, som ska höra av sig till ett par stakeholders för att berätta om du kan få lägga ut det där lilla skojiga mimet eller inte, då kommer det antingen att vara jättetråkigt när det kommer tillbaks, eller så är det för sent, eller så tänker du bara, fuck it, jag tänker inte lägga ut någonting. Och det här är inte så lätt i alla organisationer, för många organisationer är ganska rädda. Men försök verkligen lobba för ett ganska stort ägarskap. För det är helt omöjligt att jobba annars. Och se över och sålla. Den är jag dålig på. Ja, men klart, vi ska ha ett Instagram-konto och så ska vi ha ett Twitter-konto också. Har ni hört om TikTok? Och så vidare och så vidare. Och så står man där och inser att jag kan inte bara sprida ut allt så här över alla kanaler. Trycka på en knapp och så var det klart. Utan man kanske behöver ha en strategi. Och man kanske måste ha... Och då, man kanske inte behöver gå på alla. Börja med dem du är bra på och bli riktigt bra på dem. Sen ta nästa steg. Men när du väl har bestämt dig, gör en strategi. För som sagt, det går inte bara att kasta ut och hoppas att det kanske händer något. Utan fundera över målgrupp. Det här är marknadsförare bra på. Fundera över målgrupp. Fundera över vilken effekt ni vill ha. Fundera, fundera. Sen kör ni. Använd ett innehåll på flera sätt. För även om jag precis sa att man inte kan sprida allt överallt, så kan man nästan göra det. Det är inte så att du måste skriva ett nytt blogginlägg för varje social kanal. Men kanske du ska ha lite olika videos eller lite olika uttryckssätt. Eller kanske bara formulera puffen lite annorlunda. Testa en annan bild på Instagram än den du har på Facebook och på LinkedIn till exempel. Men återanvänd. Herregud, sitt inte och gör originalinnehåll överallt. Men framförallt, den sämsta videon är ju liksom den som inte ens görs. Så kör bara kör. Det lärde jag mig här. KBK försöker jag ha som motto när man sitter och tänker, kan jag göra? Ja, det kan du. En annan grej med internet är att det är ganska förlåtande ändå. Det känns inte så. Det är läskigt, det är stort, saker kan få vingar. Vad händer? Hur ska det här tas emot? Etc, etc. Men det kan också vara jätteförlåtande. Jag la ut en artikel som jag inte hade läst igenom så noga härom sistens, och så kom det någon sur äldre herre, tror jag, jag vet inte, och skrev att det var lite väl många stavfel i den där artikeln faktiskt. Och då gick jag in och kollade, och det var det ju. Så jag rättade dem. Och så skrev jag, tack så mycket, nu har jag rättat dem. Och då blev han så nöjd. Så enkelt var det. Vänta nu. Det här är ju samma slide som jag precis har dragit, så jag hoppar över den. Ja, titta, där kommer jag till av mina tips. Skäms inte för att du sponsrar innehåll. Gör inte det. I dagens sociala värld så är det nästan ingenting från företag som flyger organiskt. Om du inte har clickbaitat ihjäl dig, och det vill du inte heller, för det gillar inte heller din publik. Sponsra. Testa lite. Och så det där, ja. Så. Nu fick jag så mycket tid på mig här på internetdagarna. Ofta så brukar man säga, men du hinner väl med på 20 minuter, och så får man anpassa sig efter det. Men här fick jag jättemycket tid. Så jag tänkte faktiskt gå lite in på den här frågan. För när vi startade Kit, som sagt, så byggde vi också en plattform. Den här plattformen som sen har blivit en video, ett videoverktyg. Hela poängen med den var från början att vi skulle samla en massa bra innehållsdata. För vi ville verkligen förstå vilket innehåll som funkar. Och vi har ett så fantastiskt case att jag tänkte... Det här har jag inte gjort tidigare, men jag tänkte gräva lite i det. För vår vd Peder var och
föreläste någonstans i Europa och efteråt så var det någon Jeppe från någon liten tidning som heter The Times som kom fram och sa det precis det där du sa. Har vi funderat väldigt mycket på. Vi vill förstå vilket innehåll som faktiskt fungerar. Vi har försökt leta efter sätt att tagga upp artiklar, att kunna se data för att faktiskt förstå hur vi ska göra för att folk ska konvertera till prenumeranter. Nej men hej! Så vi gjorde ett samarbete. De ville helt enkelt veta vilket innehåll kan vi skapa som konverterar läsare till betalande prenumeranter. Hur skulle vi göra det här? Vi tog vår innehållsdata som vi satt på och taggade upp deras artiklar. Eller rättare sagt, de anställde 8 frilansare som satt i 3 månader och taggade upp artiklar med den här innehållsdatan. De taggade 1000 artiklar per sektion, det vill säga ungefär 15 000 artiklar sammanlagt med 60 kategorier av metadata. Är inte det ett härligt ord? Alltså till exempel, vad har det här innehållet för tonalitet? Varför har vi gjort det? Vilken är kontexten? Etc. etc. Och så mätte man det här mot 10 engagemangsmått. De klassiska, sidvisningar, reach, likes, engagement. Och konverteringar förstås. Så här kunde det se ut till exempel. Det här är de 16 kategorierna av metadata. Som de kategoriserade upp varje enskild artikel med. Kontext, tonalitet, rubriktyp etc. Varför gjorde de det här? Ja, men Tanith som är chef där. Hon ville ta reda på saker som faktiskt fungerade. För som i alla organisationer, publicister, alla som skapar innehåll, så finns det en massa idéer om vad som funkar. Hos journalister inte minst, vad som är grejen. Det vet man. Magkänsla. Typ, features do well. Men de ville veta, gör det på riktigt? För de förstod någonstans att när man frågade varför gör ni väldigt mycket av den här typen av artikel och deras svar var jo för att en senior editor sa att det var bra för 5 år sedan så förstår de att det är ingen bra grej att gå på. Vilka var resultaten då? Ja men för dem så var det att de lyckades öka antalet betalande digitala prenumeranter med 19% samtidigt, och det här tycker jag är nästan ännu mer intressant, som de publicerade 15% mindre innehåll. De slutade helt enkelt publicera fel innehåll och ökade antalet prenumeranter. Och de kan idag helt enkelt prioritera vilken typ av innehåll de borde fokusera på. Eller som Tanith säger, we've started to focus on the quality rather than the quantity. Låter det inte som en dröm? Tänk om alla publicister gjorde det. Eller alla innehållsskapare för den delen. Jag med. Och här finns det 2 stora och 17 mindre lärdomar att dra. Och de tänkte jag avsluta det här med. Som gäller alla innehållsskapare som rör sig på sociala kanaler och som vill att läsarna ska göra någonting. Och de 2 stora första lärdomarna är så enkla att vi glömmer bort dem. För det första, fokusera på läsaren eller mottagaren, videotittaren, vad ni vill. De vill liksom läsa om livet som man lever själv. Jag vill konsumera innehåll som linjerar med min livsstil, min vardag, min personlighet, mina åsikter. Men jag vill också höra lite om det här livet som jag skulle kunna leva. Som visar vad jag kan bli, vad jag kan drömma om. Det låter ju jättetråkigt tycker ni. Men de vill också ha tuggmotstånd. Läsarna gillar också innehåll som ifrågasätter normer, myter och åsikter. I synnerhet om de gör det på ett bra sätt. Så fokusera på läsaren. Det är väl inte så svårt. Det är jättesvårt. Annars skulle alla göra det. Och den här hörni, här, ta upp kamerorna för här, gör bra, inte dåligt.
Det kan ni ta hem med er. Men är det inte sjukt att det är så många som gör dåligt när man kan göra bra? Och det är för att det inte är så lätt. Till exempel, proaktivt slå reaktivt. Visa att ni har en egen röst och en egen art. Att ni har resurser att hitta egna historier. Att ni inte bara copy with pride and precision utan faktiskt också bidrar med någonting eget. Man kan våga vara tydlig och det här gäller både publicister och marknadsförare och kommunikatörer, you name it, för alla som berättar historier, det gör vi ju allihop. Det blir viktigare och viktigare att ta ställning och visa en riktning och säga att man faktiskt står för någonting. Det här har det pratats jättemycket om, upplever jag, senaste halvåret. Att det är så här, you need to take a stand. Och vad är egentligen take a stand? Ja, det kanske inte behöver vara så här jättefrågor, utan det kan också vara i mindre, men att visa att vi faktiskt tycker någonting. Och skapa unikt värde. Alltså gör inte bara det alla andra gör, utan addera alltid eget. Visa alltid att det är värt att komma in på er sajt, på er Facebook-sida. Det är ingen som går dit i och för sig, men prenumerera på ert innehåll. Läsa ert nyhetsbrev. Konsumera ert innehåll. Ni har alla unika perspektiv, historier, personer. Våga satsa på dem. För 10 listor på, det har vi alla läst. Oj, vad många sådana jag har skrivit. Eller som Tanith återigen sa, och nu gäller ju det här en publicist, men jag vidhåller att det här gäller alla som publicerar innehåll. Att sånt som vi kan producera som ingen annan gör kommer att göra mycket, mycket större skillnad. Och med det har jag då 17 frågor som man kan ställa sig själv när man håller på där på sin kammare. Och pryttlar med sitt innehåll. Och tänker, är det här bra? För det första ska man fråga sig, beskriver det här... du ska inte kryssa ja på alla 17. Kryssar du ja på en så är det bra. Men beskriver det här innehållet ett livsstilsval som är relevant för vår publik? Eller en relevant person? Relevant information från ett av våra bevakningsområden? Eller kanske ett nytt fenomen. Ett mönster i samhället. Eller en vardagssituation som är relevant för vår publik. Helt enkelt, går det här kopplat till läsaren på något vis? Ska se. Jag ser inte riktigt vad som kommer härnäst. Så det kan hända att jag hoppar ett steg för långt här nu. Eller ett inlägg i en pågående debatt. 7 bra frågor att ställa sig här. Är det jag på något av det här? Då är det värt att titta på. Så kan man också fråga sig, publicerar vi det här innehållet för att vi har exklusiv och relevant information? Eller för att vi erbjuder ett nytt perspektiv? Är det någon nytta för mottagaren överhuvudtaget? Är det nej på den frågan så är det ju frågan om. Alltså. Kan våra mottagare identifiera sig med det här? Verktygets flykt är ett ord som inte existerar, men det ska nog stå verklighetsflykt där. Ni vet, jag jobbar för mycket med det här verktyget. Eller kan det ge en motbild mot vad någon annan påstår? Ni kommer ihåg, de vill ha lite tuggmotstånd. De vill inte bara bli serverade och strukna medhårs. Lite, men inte bara. Och publicerar vi det här innehållet för att det belyser nya frågeställningar i en känd fråga? Eller för att det provocerar fram en reaktion hos mottagaren genom att gå emot deras egen inställning. För att det tar ställning i en pågående samhällsdebatt. Eller för att adressera eller döda en myt. Oh, vad många frågor det där var. Det var lite jobbigt. Men då kan vi gå tillbaka till de 2 första istället. Att när ni sitter där med ett innehåll. Fokusera det här på läsaren. Och är det bra? Inte dåligt. Då har man kommit en bra bit på vägen. Fan, jag har pratat alldeles för fort. Så nu får ni ställa massor med frågor. Annars blir det värsta mellanrummet här. Men ni får hemskt gärna gå med i vår Facebookgrupp.
Jag ska vara helt transparent med att vi pratar en hel del om det här verktyget där. Men också mycket inspiration, frågor, diskussion kring video, vad som är bra, vad som är dåligt och så vidare och så vidare. Ni får jättegärna gå med. Or not. Och med det så säger jag tusen tack! Vi har som sagt ganska mycket tid till nästa, så varför inte köra lite frågor? Någon som har en fråga om video? Vi kanske behöver hjälpa Vida också. Annars kan jag springa med mina snabba joggingskor. Har vi någon fråga? Sträck upp handen väldigt starkt. Våga. Fråga. Där måste ha en fråga. Snyggt, vilken jättebra vinkning. Aha. Hej, jag heter Jan Millington och jobbar på Svenska kyrkans sociala medieredaktioner. Ja. Och jag funderar lite över det här, den här undersökningen som The Times gjorde tillsammans med er. Mm. För det känns ju som att samhället går mer och mer åt att man inte alls har lust med tuggmotstånd eller få höra eller få bryta med sina egna åsikter eller fördomar eller så. Men, och det är ju just därför vi gjorde det här samarbetet, för att det är så det känns. Det är så det känns. Jag håller också med om det. Men det är inte det datan visar. Datan visar tvärtom. Att läsarna vill ha tuggmotstånd, de vill ha kvalitet. De vill lära sig saker. De vill känna sig hemma förstås. Och det är ju jättehärligt. Så det känns så. Men det är inte så. Uppmuntrande. Ja. Har vi några flera frågor? Här har vi. Hej, Anna Troy heter jag. Jag är bibliotekarie. En fråga till om just Times. För du gjorde ett litet skutt. Vi fick ju aldrig riktigt veta vad det var folk gillade i den här undersökningen. Utan ni gjorde undersökning, sen ändrade de. Så att, om du har någon liten sammanfattning, vad var det som var populärt? Ja, men dels så har inte jag får inte redogöra för hela så. Men alla de här 17 frågorna och de två slutsatserna är tagna ur den datan. Så det fast tillämpat på deras. Men exempel. De valde att satsa, om jag minns nu lite, så förlåt om det inte är 100% Tanef. Till exempel så insåg de att de hade haft utrikesreportrar som satt på plats i utlandet och skrev rewrites. Och det var ju fullständigt slöseri på tid. Det kan de ju ha vem som helst att göra. Så de lät sina utrikeskorrar helt enkelt få mer tid till att faktiskt göra saker på plats. Det gjorde jättestor skillnad. Det är ju fantastiskt. Så den typen av slutsatser kunde de dra. Men de kunde både välja vad de skulle göra och vad de inte skulle göra. Så att de kunde sluta lägga tid på till exempel rewrites. Det är ju någonting som de upptäckte att så här, det har sig kanske sina tillfällen men inte så mycket och så vidare. Så att om man tittar på de där slutsatserna och försöker lägga ett publicistiskt filter över det, så tror jag att man förstår lite grann var fokus läggs utan att man liksom vet exakt var de kapade och var och så där, för det får inte jag berätta om. Jag tror vi har en till fråga här från en av paneldeltagarna också. Ja, absolut. Jag blev nyfiken på, vi hörde tidigare idag om generation X och Z och olika videolängder, att videos blir kortare och kortare. Mm. Generation Z kanske gillar 3 sekunders video snarare än 30 sekunder. Ser ni några trender gällande videolängd? Mm. Det är en av de vanligaste frågor som vi får. Vår övertygelse, nästan religiösa övertygelse, är vad gäller videolängd att det beror på. Det finns historier som inte kan berättas på 3 sekunder. Sen finns det historier som ska berättas på 3 sekunder. Och de måste liksom hitta sin egen väg. Vi pratar just nu väldigt, väldigt mycket om retention-måttet. För att vi tycker att det är det bästa
jag vet inte om alla bekanta, men det är liksom hur många tittare som stannar kvar under loppet av din video. Och alla som har tittat på en retention-kurva på Facebook vill typ gå och hänga sig efter det, för då ser det ut så här, vjonk, och sen så ser det ut så där. För, och det, beror, det är ju egentligen en fullständigt naturlig effekt av att av hur det distribueras och att det är autostarter. Alla som nås av din video kommer inte att vilja titta på din video, så enkelt är det. Så alla de här som bara, njäpp, de tappar du direkt. Så egentligen kan man strunta i det tappet och inte titta på det alls, inte få så ont i magen. Och så kommer alltid ett outro-tapp på slutet. Och då kan man tänka så här, men hur ofta sitter man kvar på bion och kollar alla eftertexterna? Man är enormt snabb på att förstå att nu var det klart och så scrollar man vidare, så det kan man också skita i. Och det är därför det är så tråkigt när folk pratar om retention som en siffra. Så här, vi hade 20% retention, vad betyder det? Det som är intressant är vad som händer mellan de här två stora tappen. Om man bara fokuserar på det, för det många säger då just på Facebook att så här, men jag kortar videos. Ja, men då hinner man ju inte få det där jättestora tappet. Och så har man lurat systemet. Men det spelar liksom ingen roll. Men om man fokuserar istället på det som händer mellan och försöker sikta på en sån plan, för då har de som vill se din video faktiskt stannat. Om du får dem att stanna kvar tills outrot börjar typ, då har du ju lyckats. Och då blir det mycket intressantare att ta den tid det tar istället för att sikta på så himla kort. Men sen är det klart, alltså jobbar du med som hälsosista på Snapchat liksom, då ska du inte, hon har säkert gjort jättelånga videos. Hon har säkert, nu hittar jag jättemycket på, för jag vet inte. Men det skulle inte förvåna mig om hon har gjort så här Ask Me Anything i en och en halv timme och haft ashög retention på det. Men sen är hon nog ute i skogen och snappar. Ja, men då ska det gå snabbt. För det är hela liksom poängen. Så nej, jag ser inga riktiga trender. Jag ser inga trender i att ungdomar inte skulle ha liksom uppmärksamhet nog att titta på sånt som de de facto är intresserade av. Lex Netflix eller HBO eller Game of Thrones eller vad som helst. Utan tvärtom handlar det mycket mer om att låta historien ta den tiden ska ta. Och det är ju svårare. Men ett sätt att börja är att titta på mitten av retention-kurvan och försöka förstå vad man gör rätt och vad man gör fel. Så hade vi en fråga där längst bak nästan. Hej Jonna, vad bra att du svarade på min egentliga fråga. Då kan jag ställa den andra frågan. Ja. Är det inte en fara dock att vi håller på att totalt göra alla jättetrötta på rörligt material, eftersom ni och många andra gör det så förfärligt enkelt att också göra dålig film? Ja, ja. Där är också frågan så här, har vi inte skrivit för många artiklar? Och nu tycker inte jag att vi ska göra fler böcker, och filmer tycker jag inte heller. Och inte tv-serier, podcasts, hör du. Det tycker jag att du kan ta och lägga ner direkt där borta. Nej, men alltså så här, dåligt innehåll finns det alldeles för mycket av? Ja. Så låt oss göra bättre. Och det är ju uppenbarligen så att publiken hela tiden visar oss att de vill se video. Ja, men då måste vi för tusan ge dem video. Men vi kan ju försöka ge dem så bra video som möjligt. För annars blir det ju lite tråkigt för alla. Svar? Okej. Har vi någon ytterligare fråga? Det var här många bra frågor. Här nere. Om ingen där uppe. Eller så skickar vi upp och ner. Bra träning, bra träning ändå. Också. Ja. Hallå, hallå. Hej. Tor Rauden heter jag från mediebevakningsföretaget All Ears. Jag är lite nyfiken på hur det fungerade med era erfarenheter av ljud i videos. Mm. Alltså hur vidare det påverkade effekten, eller vad ni såg för skillnader där. För vissa videos är stumma eller har musik, andra har tal och sådär. Ni fick på se hur det påverkar impakten. Alltså på KIT-tiden var det ju alltså konsekvent så att våra videos hade att 90% såg på videorna utan ljud. På riktigt gick det så långt att det hände att man publicerade videos och så bara, oh shit, jag glömde sätta på ljud. Ah, skitsamma, det är ändå ingen så. Och det där vet ju Facebook och pratar mycket om. Så att
på det viset, nej, där har vi inte sett någon effekt. Jobbar du mycket på YouTube så ska du ju gärna jobba annorlunda. Men inte liksom, den typ av video som vi gör är ju inte byggd på det sättet. Så där ser inte vi att det skulle vara någon jättestor skillnad, nej, tvärtom liksom. Tackar. Och en till uppföljningsfråga. Ja. Det här med, för några år sedan så ströp ju Facebook algoritmen för videospridning på Facebook. Mm. Vad har hänt sedan dess och hur ser det ut idag? Ja, du. Nej, men helt ärligt så skulle jag säga att när det gäller Facebook och deras algoritmer så är det så enormt svårt att skilja på myt och verkligheter. Det finns så otroligt mycket myter om spridning på Facebook. Till exempel så var det jättemånga som sa till oss, men det är klart att video funkar. Algoritmen håller ju på att pusha video. Men det vi såg då på KIT, vi tittade ju nästan lite besatt, löjligt mycket på data. Det var tvärtom. Att vi skrev artiklar, rena, långa Thomas Arnroth textartiklar på 1,5 miljard tecken, som fick liksom osannolikt mycket spridning. De kunde få mycket mer spridning än de borde ha fått. Medan vi hade videos som borde ha fått tvärtom. Så vi såg, åtminstone för vår del, att algoritmen faktiskt tryckte ner video lite grann. Men det spreds så mycket ändå för att publiken ville ha det. Och jag menar, de skruvar hela tiden. Jag ser liksom inget annat som jag kan hålla fast med vi på Facebook än den här enkla regeln. Nämligen att bra innehåll ger bra distribution och dåligt innehåll ger dålig distribution. Och det där ser man i synnerhet om man sponsrar innehåll. Att om jag gör rätt innehåll på Facebook, då blir det billigt. Men gör jag fel innehåll på Facebook så blir det dyrt. Så jag vet, I don't know, men det är liksom, det är de regler jag lever efter. Så här, gör bra innehåll. Tackar. Tusen tack. Ja. Tack för massa snälla bra frågor. Är färdig. Tackar. Ja. Tusen tack.